Hej, nej. Jag trodde du skulle räcka med ljus utifrån, men det är så mulet ute. Jag ska sätta i lite torrschampo i mitt hår lite snabbt bara. Klockan är 20:09. Jag börjar 9. Det blåser ute så jag kommer ha tjocktröja, t-shirts, tjocktröja och jacka. Det är liksom vad då? Vad har hänt? Alltså är jag nu sjuk på riktigt? Men det blåser så jag känner liksom att det kommer bara blåsa rätt igenom jackan. Den här munkjackan, jag vet inte vad de heter, jag hatar det. Men i alla fall, natten har varit så underbar. Jag fick ta på mig, jag har bara sommartäcke kvar, alltså kvar. Men sommartäcke jag sover med. Men jag har faktiskt börjat använda mitt vintertäcke för det är så kallt. Men jag vaknar helt genomsur i håret istället. Jag är inte svettig överlag på kroppen så att det är äckligt. Men ja, nej. Jag har sovit gott i alla fall. Jag har nog varit vaken en liten stund och kände att jag behöver egentligen gå på toaletten, men kroppen existerar inte. Så klockan ringde faktiskt, vad är det, 4:15. Då var du upp på toa och tömma för att jag hade så ont i magen så när det var jag. Så, och det är matematik idag klockan 9:30. Jag ska dit och se vad som händer. Jag vet inte om jag ska hoppa ur skolan helt och hållet för jag känner liksom att det var nog inte riktigt jag. Jag kanske ska ge det en månad till för det är en ny månad nu på måndag som kommer. Alltså. Men ja, lite så. Men jag måste sätta torrschampo på mitt hår. Jag får fundera lite till. Och man får lov att hoppa ur när man vill. Faktiskt. Vi ses senare. Hej! Snart 5:05. Det är alldeles strax middag, men jag tänkte gå igenom dagen. Ett, jag var på DV mina 4 timmar, så jag är skitstolt över mig själv. Två, jag har fått på DV. Jag älskar ju att skriva lite små berättelser, typ lite små noveller och så här. För jag vill helst bli färdig med berättelsen när jag påbörjar den. För jag kan inte fortsätta som imorgon på samma berättelse. Det blir inte jättebra. Tyvärr. Jag hade önskat att jag hade kunnat. Och min frisyr. Min vackra frisyr. Så, och det blåser jättemycket ute igen. Så jag är jättestolt och sen tänkte jag räknar dagarna på nästa månad på telefonen. Och jag ska inte träffa min kurator någonting nästa månad. Vi sköt upp det tills nästa månad igen, slutet på den. Så faktiskt. Och sen, vad är det sen? Sen när jag kommer hem, jag är skittrött. Klockan är 10:50, om jag minns rätt. Kollar på mitt schema och så tar jag fram det som står som mellanmål och det var 4 skorpor och sen tog jag 2, vad heter det, 2 olika marmelader och så smör naturligtvis. Och sen, hoppade jag in i duschen, klädde mig, myspysigt och sen la jag mig i soffan. Vad blev det? Kvart över 3 blev hon nog. Kvart över 3 till 4, men jag låg till 20 över. Sen var jag så kissnödig så jag kunde inte hålla mig längre. Så jag det var raka in på toaletten. Och sen ställde jag mig och diska. Jag är så nöjd. Så jäkla nöjd. Det blev disk över, men sen har jag ju den här diskställningsgrejen. Den är inte jättestor och om jag köper en storlek större då kommer den utanför kanten på min diskbänk. Så det går inte. Men jag får diska flera omgångar istället. Och nu ska jag fixa med mat med schnitzel. Ska bli gott, tror jag. Men i alla fall, jag måste äta med mina nu i alla fall. Så vi
Ses imorgon och nästa månad. Om det är så att du har räknat rätt på nästa månad. Alltså det är sjukt mycket pengar om jag kan vara där mina 4 timmar i. Mina 4 dagar i. Alltså det är helt sjukt. Alltså jag har räknat på runt på 800. Jag hoppas att jag har rätt, men ändå känns det att jag har fel. Alltså det är helt sjukt. Ja, jag ska inte hoppa högt än, för allt kan hända. Jag kan bli sjuk igen i det psykiska, måste vara hemma och så blir det inte de pengarna. Och om det är så att jag är på DV imorgon, också mina 4 timmar, så kan jag kryssa i en full dag och så får jag i alla fall 300, 350 nästa månad. Så det hade varit gött. Och jag fick 300 kronor denna månaden för förra månaden. Yes, så ser det ut. Och jag blev skitnöjd över det också. Alltså absolut, men 800 är ju sjukt bra med pengar. Alltså nej, jag vill inte tänka så. Nu har tiden rullat iväg igen. Men jag ska starta med min middag nu. Och vi ses förhoppningsvis imorgon.